Hej och välkomna igen. Veckans övning är kettlebellsvingen. Kettlebellsvingen är en explosiv, en ballistisk övning som handlar om att producera kraft från höften. Höften brukar också kallas för kroppens motor och används i stort sett all atletisk prestation. Allt ifrån hoppa, springa eller lyfta saker från golvet. Rörelsen går ut på en höftfällning som vi kommer visa alldeles strax. Och inlärningskurvan i den här typen av träning är kort. En motsvarande övning med skivstång. Det är också betydligt mer skonsamt mot kroppen än traditionell spänstträning, vilket gör det här till en utmärkt övning för allt ifrån motionärer till atleter. Innan vi kan börja svinga så måste vi se till att vi kan genomföra rörelsen som svingen bygger på. Svingen bygger på rörelsen höftfällning som är en av kroppens grundrörelser, vilket innebär att Erik kommer att med lätt böjda knän skjuta bak höften och buga med överkroppen. Det här gör också rörelsen höftdominant, vilket betyder att det sker mycket rörelse i höften, mycket bugning med överkroppen, lite rörelse i knäna. Om du kommer upp, Erik, motsatsen till det här är en knädominant övning, vilket blir en knäböj. Mycket rörelse i knäna, lite rörelse i höften. Så här ser alltså inte en sving ut, det här är en knäböj. Startpositionen kommer vara att Erik kommer ner och greppar vikten och tippar den mot sig. Upp med bröstet, se till att det är en rak linje från höften upp till axlarna och öronen. Vi kallar det här också för trepunktsstöd. Ländrygg, skuldror, nacke eller bakhuvud. Det sista Erik gör innan han börjar svinga är att han drar ner skulderbladen mot rumpan, vilket blir som en omvänd axelryckning. Så man rycker på axlarna här, drar tillbaka axlarna mot rumpan, håller kvar dem där. Kopplar på latsen. Kopplar på bålen, kastar in vikten mellan knäna i en rörelse och trycker upp. Han svingar upp till axelhöjd, tyngden är mitt på foten, knäna över tårna, aktiv stark bål. Och som ni ser genom svingen så har han hela tiden en bra hållning, rak rygg. Man skulle kunna dra en linje från höften upp genom axeln till örat. Vanliga fel i svingen är att man använder för mycket knä och för lite höft, vilket gör att svingen ser mer ut som en knäböj än en höftfällning. För att få bort det här så använder vi oss av övningen som vi gjorde inledningsvis, att trycka bak höften istället för att böja på knäna. Och då kan man använda sig av någonting bakom, till exempel en vägg eller liknande. Det vi också kan använda är att kulan måste vara ovanför knähöjd hela tiden i svingen, vilket betyder att om Erik märker att kulan är under knäna, då har han böjt för mycket på benen. Varsågod. Så här är ett bra exempel på en låg sving, en knäböjsving. Och så gör några bra svingar. Då märker ni att kettlebellen är över knäna. Höften rör sig mycket, knäna rör sig lite. Okej. Okay. Angående höjden på svingen så finns det en del delade åsikter om hur högt man ska svinga. Särskilt i och med att man i CrossFit svingar hela vägen upp till raka armar. Det är en tävlingsspecifik övning för CrossFit. Det finns få fördelar men betydligt fler nackdelar. De flesta har inte den rörligheten i axelpartiet som krävs för att kunna arbeta här uppe utan att det blir ett slitage eller eventuellt en ökad skaderisk. Och inom kettlebellträning så när man väl har drivit upp i svingen och kroppen är utsträckt, då är man klar med rörelsen. Så all tid därefter när vikten färdas härifrån och uppåt är egentligen tid som vi bara står och vilar. Det är bortslösad tid. Så tycker man att det är för lätt att svinga med en vanlig vikt i axelhöjd, använd en tyngre vikt.